Hej alla ni! Återigen tack ni alla som stöttar kanalen och bidrar. Och eh, ni får gärna fortsätta att köpa vår nya kriminalroman, Hämndens ansikte. Så att vi kan ge ett litet långfinger åt ja, PK kultureliten. Allt Alltid roligt när oppositionen kan få synas på försäljningslistorna. Nog om det. Eh, jag eh, tog ett samtal med Katarina Janouch som medverkade i Bert Karlssons Berts Värld. Och, eh, det som hon inte såg komma var att han gjorde ett program därefter där han fullkomligt, som jag upplevde det, baktalade Katarina Janouch på ett oerhört fult sätt. Och så gör man inte. Och för att eh, ja, ge en motröst så lät jag Katarina berätta vad som hände, vad hon upplevde. Så, vi låter Katarina få berätta. Välkommen till Samtal om Samhället. Ja, jag står här med Katarina Janos och du fick ju äran, äran att vara med i Bert Karlsons program. Berätta lite, vad var det som hände? Ja, nej men jag fick ju vara med. Jag blev inbjuden till Berts Värld och det var så trevligt och de ville att jag skulle vara med i hans sändning och det skulle vara en intervju och så frågade jag lite på förhand och vad det skulle handla om och det skulle handla om Ja, vem jag var och mina tankar och sen skulle det handla lite grann om migrationspolitiken, kriminalpolitiken, svenska samhällsproblem, eh, coronapandemin och lite annat så. Ja. Och eh, vi satt där och diskuterade, jag och Bert, och eh, ja, han, eh, vi tyckte ju kanske inte riktigt lika <laughs> om allt. Och framförallt så tyckte vi inte lika om det här med eh, vaccineringen, coronan och eh, Ja, hur man hade skött det i Sverige och hur man fortsätter sköta det. Och sen tyckte vi inte heller helt lika om att vi började prata om det här med valet och att det är val 2022. Och att jag är skeptisk till resultatet från 2018, att jag ifrågasätter det därför att jag tror inte kanske att det har gått helt rätt till. Nej. Men en fråga. När, när ni hade olika uppfattningar, var det så att Bert sa ifrån eller, eller liksom uttryckte någon? Alltså Bert var ju inte så påläst om man säger så, så att han kunde inte så mycket. Man märkte ju att han hade inhämtat mycket av sina kunskaper eller sina idéer från mainstreammedierna. Mm. Det var ju den här vanliga hjärntvätten som människor som inte tänker kritiskt och självständigt gärna, de sväljer bara allting som de får veta och mycket av propagandan kring det här. så att I hans värld, så fanns det, i Berts värld, så fanns liksom inte ens, det fanns inte på kartan att vi skulle kunna på något sätt ha blivit manipulerade eller att valresultatet inte var korrekt. Mm. Och Han ifrågasätter inte heller det här medicinska experimentet som pågår med vaccinationerna och med injektionerna som faktiskt också har visat sig ha gett många olika biverkningar och att man och att kanske inte heller ifrågasätter det här med att man vill injicera barn och att man kanske går så långt så att man vill experimentera med spädbarn. Och eh, Jag har inga problem med att människor går och vaccinerar sig men jag vill också att man ska kunna ifrågasätta det här. Mm. Att Man ska kunna ha en diskussion. Och det var mycket av det som jag framförde, att jag tycker inte att man har en sund debatt kring det här. Mm. Utan vi ska bara lyda staten. När vaccinpass ska införas, vi ska kontrolleras, vi ska styras. Vi ska inte få ifrågasätta vad det är för någonting som de här eh, stora läkemedelsbolagen vill eh, torgföra till oss. Mm. Och där var vi inte överens. för att han, Bert verkar ju uppenbarligen tycka att vi ska bara svälja allting okritiskt och anse att det är helt okej. Okay. Vi ska bara liksom mm. acceptera allting som det här samhället försöker ge oss, trots att de så uppenbart har svikit oss. De har ljugit oss rakt i ansiktet med Transportstyrelseskandalen, med migrationspolitiken, med pengar, med bistånd som man slösar, med fattigpensionärer som misshandlas av samhället, med andra medicinska frågor som just Pandemrix var under svininfluensan, där man hade faktiskt fått bieffekter hos unga människor som många av dem fick sina liv förstörda. Just det. Men, men en fråga då. Eh, hur var stämningen? Hur upplevde du att han tog emot dig? när ni liksom, eh, Jo men stämningen var ju vänskaplig och det är här vi ska snart komma till varför vi överhuvudtaget <laughs> gör det här det lilla inslaget. Eh, stämningen var vänskaplig och jag kände mig nöjd efteråt och fick väldigt mycket bra feedback. Eh, folk tyckte att Bert inte var så påläst. Mm. Och folk var tacksamma för att jag eh, i klartext pratade om många av de frågeställningar som folk faktiskt går och tänker på och funderar över. Mm. Och att jag också liksom, ja, nej men att jag inte lät mig på något sätt nedslås av hans lite halvnegativa attityd, i synnerhet i fråga om det här med coronapandemin och mm. hur den har hanterats och det här med vaccineringen och så. Ja och att jag faktiskt kan stå på mig och säga sen, men jag ifrågasätter det här och ja. det är min rätt att göra det. Ja. Mm. Men sen så gjorde ju Bert ett nytt inslag häromdagen där han var, gick till väldigt hård angrepp mot dig. Ja, och det är nu vi kommer till det här intressanta. Man bjuder alltså in en gäst, man tar den här personens tid, man sitter och diskuterar i det här programmet och man bjuder inte särskilt mycket motstånd. Sen gör man ett eget program efteråt där man baktalar, smutskastar och sågar sin gäst utan att den här personen mm. får vara närvarande och Försvara sig. försvara Alltså Bert sitter oemotsagd och spyr galla över mig mm. som han har bjudit in. Alltså det här måste ju vara eh, oberoende mediers eller överhuvudtaget alla mediers mm. lågvattenmärken nummer mm. ett. Jo men det, det, det blir ju så absurt. Jag kommer att lägga länkarna till programmet här under så ni får möjlighet att se. Och läs gärna kommentarerna för att det var väldigt hård kritik mot Bert i det inlägget han gjorde. Ja men det är så falskt, fördjuget och oärligt och faktiskt fult att göra så. Jag har hört av mig till programmet, jag har inte fått något som helst svar. Jag har skrivit så här, ni har bjudit in mig som gäst till ert program. Och jag blir intervjuad och jag, vi har ett bra samtal, vi håller kanske inte med varandra. Men sen så får jag höra av människor att Bert har gjort ett program där han går till attack mot mig. Och jag tycker att det är så bizarrt. Mm. Det, det är ju liksom mot all etik och det går i strid mot alla våra mänskliga relationer. Man baktalar inte en människa som inte kan försvara sig. Nej. I synnerhet inte när vi har ett politiskt samtal. Alltså, om man nu vill snacka skit om sina vänner Eh, ja visst fine, men hur kan någon vilja överhuvudtaget sätta sig som gäst i Berts värld? Med tanke på att man vet att man efteråt kan bli Det man har sagt kan bli helt förvridet. Mm. Det kan komma spekulationer. Alltså Bert tycker ju inte att vi ska ha tröndefrihet med andra ord. Nej. Han tycker att vi ska i princip stänga ner internet för han menar på att det är farligt med internet mm. där människor med olika åsikter ska få komma till tals. Mm. Kalla mig för foliehatt och att jag är tokig och att jag är si och så. Och det här har ju folk tagit väldigt illa vid av också som har hört av sig till mig privat mm. undrar så men hur är det möjligt? Hur kan en vuxen människa göra på det här mm. sättet? Ja. Ja. Men om du får avsluta med, för jag misstänker att Bert kommer att se den här sändningen. Det Skulle hoppas du väl läsa jag. Något till Bert? Ja, Bert, jag tycker du ska skämmas. Vet du vad? Jag tycker du ska be mig om ursäkt. Du sitter där som en fågelholk när jag pratar. Du har ingenting att komma med. Du är inte påläst. Du har ingen kunskap om det vi pratar om. Du sitter och hummar och sen efteråt när jag har lämnat rummet, då pratar du strunt om mig. Vet du vad? Jag tycker att det är fult. Jag tycker det är oetiskt. Jag tycker det är omoraliskt. Jag tycker det är omoget. Jag tycker det är pinsamt. Och Jag tycker du ska skämmas Bert. Tack för mig. Aha, tack för mm. det, ja, tack för det Katarina. Tack för det Lennart. <laughs> Bra, Hej då.